Här står jag med Marcus Lagerqvist som är sakpolitisk handläggare för Moderaternas kansli i riksdagen och arbetar med kulturella och kreativa näringar. Hur tror du att kulturella och kreativa näringar kommer påverka vår byggda miljö framöver? Det gör de ju till viss del idag, men vad kan hända? Ja, ännu mycket mer tror jag om du tittar på de kommuner som man tittar på som satsar på just nu. Så är det ju så att det har blivit, om det är någonting som är tidstecken så är det att kommunerna satsar på sin yttre miljö. Man bygger bilfria centrum, man har mycket skulpturer, mycket kultur omkring sakerna. I bräschen går naturligtvis storstäderna, så är det alltid. Men människor vill bo i sådana städer. Det betyder så oändligt mycket detta att det är trivsamt, att det känns tryggt, att det känns bra, att det är trivsamt. Och tillsammans med näringsliv, så att det här är mycket kultur tillsammans med 20 olika kiosker, kaféer, bar. Man ser ju hur Sverige lever upp, inte minst utan de ljusa sommarmånaderna på det sättet. Och det här är ett uttryck för kulturens nya roll. Däremot det här uttrycket präglar inte kulturdebatten än, men jag hoppas att det ska göra det ännu mer. Att när vi pratar om skola ska vi inte bara prata om viktiga saker som betyg och friskolor och rätten att välja och allt detta som är oerhört viktigt, utan också prata om skapande skola. När vi pratar om sjukvård ska vi inte bara prata om omvårdnad och medicinsk behandling som är kolossalt centralt, men också hela människan. Att man inte upphör att vara en skapande människa som vill ha ett kvalitativt liv även om man blir sjuk, hamnar på sjukhus eller man drabbad av demens och hamnar inom äldrevården. Så kulturen har väldigt många bitar att bidra med och det finns bara en win-win-situation. Men det krävs delvis ett nytänkande både kulturellt och hur vi ser på oss själva och andra. Och det här är viktiga frågor och det här kommer successivt. Och jag drog parallell när vi pratade här till miljörörelsen för 20 år sedan. Så var miljörörelsen någonting som handlar om att alternativt om man flyttar och gröna vågar och sånt där. Idag är det inte alls det. Idag finns det ju inget företag som inte har miljöcertifiering och man pratar om detta i hela sammanhanget. Det har inkluderats på en helt naturligt sätt och det har vi om 20 år här också. Tyvärr tar det väl 20 år, men man börjar någonstans och jag tror att vi ser, det här samtalet kommer att se helt annorlunda ut om, ja, säg 15-20 år. Jag skulle hoppas att det här samtalet ser annorlunda ut redan om 2 år. Men en fråga som vi ställde här, det är ju när det gäller forskning och utveckling. Det är ju väldigt svårt för dem som har tankar som kanske skulle ta den här utvecklingen framåt snabbare än om 20 år att få finansiering för det. Eftersom vi har forskningsfinansiering som ger till etablerad forskning. Var hittar vi möjligheten att snabbare komma framåt? Ja, du är ju inne på en sak. Ekonomiska incitament är naturligtvis viktigt. Finns det pengar i det, då kommer folk att söka de pengarna och då kommer det gå snabbare. Det finns ju redan signaler om det idag, men vi behöver nog bli ännu mycket bättre på det, tror jag. Det finns ju flera stora forskningsanslag, till exempel när man forskar kring kulturens betydelse för hälsa och så, både här i Stockholm och nere på Sahlgrenska i Göteborg, som är jättespännande och det tror jag kommer att öka. För får man kvantifiera detta med siffror och tabeller och forskning och professor det och det säger detta, då landar det mer i ett politiskt kontext som handlar väldigt mycket om kronor och ören och inte så väldigt mycket om den stora filosofiska diskussionen om kulturens egenvärde och så som vi som gillar kultur tycker om att prata om annars. Men det handlar ju inte bara om egenvärdet, utan det handlar ju också om att via experiment och försök faktiskt kunna testa. Och det är ju någonting som vi inte har gjort i samhällsbyggande tidigare, men tror att det behövs. Ja, absolut. Vi pratade om det, jag funderade på det. Till exempel, man pratar nu om de här tråkiga bostadsområdena, miljonprogramsområdena. Hur ska de kunna skapa en bättre och trivsammare boendemiljö? Och en av de sakerna är naturligtvis att de boende själva där ska prägla detta. Att inte det är första hand att kanske kommunen ska köpa in en staty och ställa där och så blir alla glada, för det blir de inte. Men tänk, hur kan de torgen, hur kan de miljöerna ännu mer än idag påverkas av de boende där ute? Och då får du ett mångkulturellt kulturtorg med utsmyckning och med, du kan ju få en helt nytt Sverige. Inte, idag förknippas de områden och det mångkulturella Sverige med betong och tråkiga utrymmen och graffiti och klotter och social misär. Men istället skulle kunna påverkas av allt det som är nytt och nya grupper och så. Ja, det finns en potential som är obehörd alltså, om vi börjar ta tillvara på dem. Men det kräver att människor själva ges möjlighet att få vara lite tokiga, lite crazy och få utforma det där ute. Och det är spännande. Det är en spännande tanke som man nog ska försöka ta vidare. Jag menar, en kreativ process är ju ändå strukturerad. Så var kommer eller när ser vi det första labbet som kan få arbeta med kreativ process kring samhällsbyggnad? Inom 5 år hoppas jag.
Men det, sånt här tar ju tid. Och så fort man diskuterar det här så är någon rädd, men då är det nog mitt kulturbidrag som ryker, eller vart ska vi ta de pengarna? Och så hamnar det direkt i den här kontexten. Så att alla tycker att det här vore en bra idé, men någon annan får gärna betala. Så, och det är därför det här tar tid. Demokrati tar tid, och det är ytterst politiken som har ansvar för det. Så vi behöver bryta barriärer och kasta prestigen? Väldigt mycket så. Och det ligger på ett privat plan och på ett personligt plan och på ett kontextuellt plan och ett politiskt plan. Men utvecklingen går definitivt dit åt. Därför att alla har intresse av att det goda gemensamma samhället skapar vi tillsammans. Får jag tacka dig, Marcus, och så hoppas jag att du fick med dig bra lärdomar till kansliet och att vi utvecklar det här vidare. Jättetrevlig dag. Tack så mycket för att komma. Tack så mycket.